Kahoot är en webbtjänst som har blivit oerhört populär de senaste åren. Det är en tjänst där du kan göra frågesporter och de som deltar kan svara via mobilen eller via en dator och man ser direkt resultatet i tävlingen. Jag ska visa hur du själv kan göra Kahoots. För att komma igång så behöver du registrera dig och det går alldeles utmärkt med ett gratiskonto. När du sedan har loggat in kommer det att se ut någonting i den här stilen. Och här har du en knapp för att göra en ny Kahoot. Du klickar på den och så väljer du vilken typ av Kahoot du vill göra. Och quiz är den vanligaste och mest populära. Du behöver skriva en titel och du måste också skriva en beskrivning av din Kahoot. Om du vill kan du ladda upp en bild, men jag tar och struntar i det just nu. Här nere står det just nu Everyone och det är vem som kan se den här Kahooten. Och det är en liten del av den stora finessen med Kahoot att man kan dela sina quizar med alla. Och jag ska visa sen hur du gör för att hitta frågesporter som någon annan har gjort. Men eftersom det här bara är ett test så ställer jag in den på att det bara är jag som ska se den. Och så ställer jag in att den är för svenska. Och sen går jag vidare här med OK Go. Och här är det enkelt att förstå vad man ska göra. Jag klickar på Add Question. Sen skriver man frågan här uppe och som du ser är det begränsat hur många bokstäver man får skriva. Och så ställer man in hur många sekunder publiken ska få på sig för att svara på frågan. Jag tar och sänker det till 10 sekunder. Och sen behöver man skriva 4 stycken svarsalternativ. Och sen markerar man vilket av alternativen som är det rätta. Och då är den frågan klar och jag klickar på Next. Och så tar jag och gör en fråga till. Och även här markerar jag det rätta. Och så klickar jag på Next. Och sen är det bara att fortsätta så här och lägga till hur många frågor som helst. Men jag känner mig nöjd för det här var ju bara ett test så jag klickar på Save. Och nu går det att köra igång den direkt. Men jag tänker att jag ska ta den här preview-funktionen så får du samtidigt se hur det kommer att se ut när man så att säga kör den på riktigt. För när jag klickar på Preview, då får jag upp en förhandsgranskning som visar 2 olika fönster. Här ser jag det som kommer att synas på skärmen på datorn som jag kör Kahooten ifrån. Och här ser jag hur det kommer att se ut på deltagarnas mobiler. Och det första som händer när jag visar min Kahoot det är att jag måste ställa in vad jag vill ha för inställningar för den. Här finns lite olika inställningar. En som jag tycker är viktig att känna till det är den här om Kahooten ska mata fram frågorna automatiskt. Eller om jag som visar Kahooten ska mata fram dem när jag tycker att det är lagom. Jag trivs bäst med att ha den på off, men där får du nog prova dig fram vad du gillar. Och sen är det viktigt här uppe att välja om det ska vara classic, alltså att var och en har sin egen mobil eller dator, eller om det ska vara en lagtävling där man sitter flera tillsammans. Jag kommer att välja nu att det här ska vara en classic och så ser vi vad det är som kommer att hända på skärmen sen. Det kommer att se ut så här på skärmen. Och nästa sak som ska ske det är att de som ska vara med i tävlingen går till kahoot.it på sin dator eller på sin mobil. Och här ser vi då mobilen och hur det kommer att se ut när en deltagare går till den här kahoot.it och skriver in koden. Jo, nästa sak som händer är att varje deltagare får skriva in sitt namn. Och namnen på de som är med kommer då att visas på den stora skärmen. Och jag som har gjort frågesporten, jag klickar nu på start. Och då kommer först frågan att visas. Och sen kommer svarsalternativen upp. Och deltagarna ska nu på sin egen skärm klicka på det rätta alternativet. Och på den stora skärmen ser vi att en person har svarat och den personen svarade faktiskt rätt. Och det var minsann Åsa som svarade rätt. Hon är duktig hon. Och sen kommer nästa fråga. Och deltagaren svarar genom att klicka på sin skärm. Tjoho! Jag sa att man kan hitta väldigt, väldigt många Kahoots gjorda av andra här. Och jag ska ta och visa det som avslutning. Då går jag upp och klickar på Discover. Och så söker jag efter det jag är intresserad av. Och här på Filter kan jag välja vilket språk jag vill att de ska vara på. Och det är därför det är också viktigt att välja rätt språk när jag gör en Kahoot. Och om jag då ser någonting som jag tycker ser intressant ut så kan jag klicka på den. Och sen kan jag se alla frågorna här.
Och om jag nu bestämmer mig för att jag vill använda den här så kan jag antingen klicka på play direkt för att bara köra igång den. Eller kan jag välja här att jag vill kopiera den. Och då hamnar den bland mina egna Kahoots och jag kan också gå in och ändra i frågan om det var någon fråga som jag inte gillar eller någon fråga jag vill lägga till. Ha det så roligt med Kahoot!